Hej igen! Temahantering tänkte jag vi skulle ta och prata om nu. För temahantering är en ganska så central del inom att göra en sajt med WordPress naturligtvis. Temat är ju det sättet som saker och ting ser ut på, och oftast är det ju just hur det ska se ut som vi vill ändra med WordPress, eller välja i alla fall. Så jag tänkte vi tar och snackar lite grann om just temahantering i WordPress. När du gör WordPress, när du har installerat WordPress och vill att WordPress ska se ut på ett visst sätt, säger vi, då finns det några olika vägar du kan välja att gå ner i. Och alla vägar har sina fördelar och sina nackdelar, och vissa är bättre på en del saker och vissa är bättre på andra. Vissa är helt kassa. Nej, jag skojar bara. Inga är helt kassa. Så, vad är det för saker att tänka på när du ska göra det här då? Okej, lättaste alternativet är den som står längst upp här. Leta upp ett tema på nätet som typ passar. Det finns sjukt mycket teman till WordPress på nätet. Oddsen att något av de här teman som finns på nätet passar är jättehög. Och antagligen så räcker det här alternativet för väldigt, väldigt många. Många teman är dessutom av den, vad ska man säga, typen att du kan i temat modifiera massvis med saker. Många teman innehåller funktionalitetssaker och så mycket page templates att du som utvecklare inte behöver göra något mer än att bara klicka och dra, så att säga. Att hitta ett tema på nätet som typ passar är ett jättebra alternativ för att snabbt få upp en sida. Sen kan det vara så att det där som typ passar, det kan ju kosta pengar och inte. Det finns ställen, vi kommer att prata om dem sen, det finns ställen där du kan köpa teman. Och varför inte köpa ett tema för 50 spänn istället för att anlita en konsult för 15 000 att göra samma sak? Så det finns definitivt möjligheten att kunna göra på det sättet också. Nästa grej. Modifiera standardtemat eller något annat tema. Det kan faktiskt vara ett tema som typ passar som man modifierar också. Om du hittar ett 2010-tema, de brukar heta 20-någonting, 2019 eller 20-någonting, som installeras med WordPress. Du brukar få med typ tre stycken teman när du installerar WordPress rakt upp och ner i alla fall. Man kan ju ändra det där standardtemat lite grann och sen se till att inte uppdatera temat. Det funkar också. Och sen kan vi utgå från en HTML-sajt om vi vill det. Vi kan bygga en sajt i HTML och sen så kan vi lägga in WordPress-anrop på rätt ställen. Istället för att skriva ut the content, så att säga, i WordPress, så du kanske har gjort en HTML-sajt där det finns tydliga delar att det här borde vara en header, det här borde vara en sidebar, det här är definitivt fotodelen. Så vi kan göra som så att vi tar en vanlig HTML-sajt och splittar upp den, så att säga, i de delarna som borde vara ett WordPress-anrop, så att säga. Och sen, nästa modell är att använda ett naket tema. Ett naket tema, det brukar kallas naket tema. Ett naket tema är ett tema som innehåller komplett HTML-kod. Eller POP-kod i det här fallet. Ett naket tema är färdigt. Ett naket tema har allt i POP upptaggat och klart. Men oftast så har du en stilmallsfil som är typ tom. Det finns inget i stilmallsfilen. Så det du gör då är att sätta dig med stilmallen och fixa i ordning hur du vill att saker och ting ska se ut. Du behöver inte göra något i några POP-filer. Det mesta är redan färdigt. Du kanske vill ändra saker såklart, men mycket är redan klart. Grunden finns där, så att säga. Exempel på såna här nakna teman skulle vara Bones, Stalkers eller min personliga favorit, Underscore S, eller Underscores som man
också kan uttala det. Det temat heter i alla fall underscore S, och det är ett tema som innehåller allt vad PHP-filer heter och en ganska välfylld stilmallsfil. Så det enda du behöver göra är att lägga till lite layoutsaker som du vill ha det, så att säga. Det blir kodning, men inte löjligt mycket faktiskt. Sista alternativet är att börja på ruta 1. Du har ett tomt blad och du tar själv och skriver alla dina POP-anrop, och du skriver din header och du skriver allt sånt här. Så det finns några olika vägar vi kan gå för att komma fram till hur det här ska se ut. Okej, ska vi prata lite mer om just själva temat då? Temat i WordPress, och det gör WordPress och många andra CMS:er på ett väldigt, väldigt bra sätt. Det handlar väldigt mycket om att separera design från innehåll. Design vill vi ha för sig och innehåll vill vi ha för sig. Det där löser vi ganska bra med hjälp av WordPress-teman. Det där är i alla fall första grunden till det hela. Vi vill kunna göra mer med teman, och teman är faktiskt mycket, mycket mer än att bara separera design och innehåll åt. Temat är en katalog eller en mapp eller vad man nu vill kalla det. Om vi tittar på filstrukturen så finns det en katalog som heter Themes. Den Themes-katalogen innehåller en katalog som heter Mitt coola tema. Och i Mitt coola tema så finns filerna Minimum, Index.php och Style.css. Minst de här två finns. Index.php, den filen innehåller vad som ska skrivas ut. Vad som ska ut på skärmen, vad ska printas så att säga. Andra filen, Style.css, den innehåller dels lite metainfo längst upp om vad pluginet eller vad temat heter och så vidare, vilken version det har och sånt. Och sen därefter, hur ska det se ut? Det är våran vanliga stilmall så att säga. Tänkte vi kunde ta och kika på ett litet exempel på hur en style.css kan tänkas se ut. Först och främst så har vi en rad där det står theme name. Det är namnet på mitt tema. Theme URI. Vilken länk är det som man kan hitta mitt tema på? Den där är valfri, den där raden. Därefter kommer en description som är en kort förklaring på vad det är för sorts tema, vem som har gjort det kanske och sådär. Den behöver vara med. Efter det så har vi author och author URI som är då vem som har gjort temat, och länken till upphovsrättshavarens sida så att säga. Sist i den där så har vi ordet version. Den är också valfri. Nej, förlåt, den är inte valfri. Den måste man ha med. Vilken version är det på det här temat? Och sen så har vi ordet template. Vi kommer att prata om det lite senare, vad en template är. Men det har med child-teman att göra i alla fall. Om den här temat är ett så kallat child-tema så skriver vi under template-namnet, alltså katalognamnet på förälderns tema. Ett child-tema, vad det är för någonting, det ska vi prata lite mer om sen. Okej, efter det så börjar själva CSS-delen. Och där skriver du exempelvis brädgårdrubriker. Vad vill du ha för stil på dina rubriker? Eller .content, vad vill du ha för stil på content? Eller main, vad vill du ha för stil på main? Eller A, vad vill du ha för stil på dina länkar? Och så vidare. Så det där var ett litet exempel på hur en style.css kan tänkas se ut. Vi studsar vidare till nästa fil. Index.php var ju den här mest grundläggande delen som vi behöver. Så i ett vanligt tema så behöver vi ha style.css och index.php. Det där är minimum för vad vi behöver. Så, vad har jag då skrivit här? Funktionsanropet getHeader kommer att inkludera en fil som heter header.php.
Den kommer då hämta ut det som finns i den filen och sedan så gör jag en div-ruta som jag kallar för div-id lika med content. Där gör jag ett funktionsanrop som heter getTemplatePart loop.php. Det den där gör är att i temat så förväntar jag mig att det finns en fil som heter just loop.php och det jag gör är att jag infogar innehållet i den där filen. Okej. Nästa grej, div-id lika med sidebar. Där anropar jag funktionen getSidebar. Jag förväntar mig att det finns en fil som heter sidebar.php och det den gör är att den helt enkelt inkluderar det som finns i den filen. Slutligen div-id lika med footer som kör en getFooter som, hör och häpna, inkluderar innehållet i filen footer.php. Så, för att den här index.php ska leva förväntar jag mig att det finns en fil som heter header.php. Den ska innehålla saker och ting som ligger i header, ni vet metataggar och sådana där grejer. Det ska finnas en fil som heter loop.php. Den borde innehålla sådana här grejer som if have post, while have post, och the content och the title och sådana grejer. Förvänta mig att det finns en fil som heter sidebar.php som innehåller sidebar-grejer och att det finns en fil som heter footer.php som innehåller footer-saker helt enkelt. Om vi kikar på hur ett typiskt tema skulle kunna tänkas se ut så har vi det framför oss här. Vi har i det här temat en stor maffig header-del. Efter det så har vi en brunish del som heter content, vi har en gul del som heter sidebar och vi har en footer-del längst ner. Så på det där sättet vill jag att mitt tema ska se ut och på det sättet så kan jag helt enkelt layouta mitt tema. Jag vill ju kunna använda widgets på min sida. Widgets är små delar som visar upp någonting grafiskt för mig. Det är en drag and drop-pryl som jag helt enkelt kan med hjälp av admin-gränssnittet lägga till och ta bort på ett mycket enkelt sätt. Jag definierar ytor i mitt tema där man ska kunna placera just såna här widgets. Ett mycket lämpligt ställe att kunna placera widgets är ju naturligtvis i min sidebar, så ganska vanligt är det att just i sidebaren har jag gjort färdigt för att kunna ha såna här ytor att kunna lägga widgets i. Men de här ytorna att kunna lägga widgets i, de finns inte från naturen så att säga. Jag behöver i POP säga och berätta att den här ytan finns och var den finns. Det ska vi kika på nu tänkte jag. Okej, vi ska göra stöd för att kunna använda sidebars. Och för att kunna göra det där så behöver jag i två filer lägga till saker och ting. Vi börjar varför inte med det första stället. Jag som håller på att dricka vatten här under tiden jag pratar. Det är därför det låter lite lustigt ibland. Okej, functions.php. Där gör jag den ena grejen. I functions.php, där skriver jag en liten funktion. Ett litet funktionsanrop i alla fall. Som heter register sidebar. Register sidebar är namnet på den funktionen som ger mig stöd för att kunna använda sidebar. Input till den här ger vi form av en array och arrayen får nu reda på 5 stycken saker. Först och främst får den reda på ett name och name är namnet som jag ger den här sidebar-ytan. För att göra det enkelt så kallar vi den här sidebar-ytan för sidebar 1. Okej, det var namnet på sidebaren. Sedan så kommer det två rader, before widget och after widget. För att kunna göra det lite lättare för mig att kunna stila upp widgetsar och sidebars innehållet på ett smidigt sätt så kan jag då ge någon information som ska skrivas ut före den här widgeten och efter widgeten. Om vi tar före widgeten så vill jag skriva ut en div-ruta där jag ger namnet sidebar widget till den här klassen. En vanlig HTML-pryl som jag skriver ut helt enkelt. Efter widgeten
vill jag ha en slash div och en sidebar widget. Så det som kommer här mitt emellan before och after är själva widgeten så att säga. Okej, sista två raderna. Before title och after title. Vad vill jag ska skrivas ut före titeln? Ja, där vill jag att titeln på den här sidan ska vara i en H3. Så widgetens titel ska få en H3-rubrik. Så av den anledningen vill jag skriva ut H3 före titeln och slash H3 efter titeln. Det var allt jag behövde göra i functions.php för att definiera och registrera min sidebar och få det här att leva helt enkelt. Men jag behöver ju kunna infoga den här sidebaren någonstans också. Jag vill ju kunna göra så att folk kan lägga till en widget någonstans. Det gör jag i sidebar.php eftersom det är i den filen som jag vill kunna ha en widget-yta. Jag kan naturligtvis skriva de här raderna kod var på webbsidan jag vill, men i det här fallet så vill jag ha sidebaren att innehålla widgets. Så, det jag säger är att jag har i min sidebar.php en div-ruta med idet sidebar1. Det är bara ett namn, kära ni. Sedan så anropar jag funktionen dynamic sidebar och ger den som indatan argument. Sidebar 1. Sidebar 1 där som vi ger i Dynamic Sidebar-fallet är alltså, om vi ska recappa lite grann, namnet som vi gav den här ytan. Så, Register Sidebar, där gav vi namnet Sidebar 1 i den brunischa rutan och det kopplar vi ihop i den blåa rutan där nere med Dynamic Sidebar, Sidebar 1. Klart! Det är det här vi gör för att kunna ha en yta på webbsidan där vi ska kunna dra in widgets. Det är inte bara en widget vi kan ha. Vi kan ha 34 stycken olika widgets i den här ytan. Men vi har nu definierat upp en yta på sidan där vi kan dra in widgets. Vi kan dra in hur många vi vill eller vi behöver inte ha någon, fast då kan det bli lite tomt kanske. Men vi har definierat upp en yta i alla fall. Okej, vi kommer in på nästa del som är child-tema. Och vän av ordning kan då ställa sig frågan, vad är child-tema för någonting? Faktum är att child-tema är briljant. Child-tema är jättebra. Funkar på det här sättet. Vi hittar ett tema som vi tycker passar rätt så bra. Men det är några saker i det här temat som jag skulle vilja ändra på. Några prylar som jag inte riktigt gillar. Jag tycker att typsnittet är kom och hjälp mig liksom och bakgrundsfärgen rosa funkar inte alls. Så, temat i sig är skitbra, det är allt jag drömt om, men det innehåller några saker som jag vill ändra på. Child-tema är lösningen. Så, jag utgår ifrån det här temat. Jag kallar det för mitt ursprungstema, det är det jag börjar med. På det här ursprungstemat har jag ett så kallat child-tema och child-temat är det tema jag gör alla förändringarna i. Det gör jag själv och child-temat importerar så att säga det vanliga temat och sen gör jag alla mina förändringar i child-temat, så föräldertemat eller ursprungstemat, det rör jag inte. Det får vara precis som det är. Om det uppdateras så spelar det ingen roll därför att alla mina ändringar gör jag i child-temat. Allt som man skriver i child-temat vinner över det som står i ursprungstemat. Summa summarum, längst ner har vi ett resultat. Så, jag har ett ursprungstema. Jag gör mina ändringar i ett child-tema. Mitt child-tema ser till att importera föräldertemat. Och det är det vi såg med template här förut, om ni kommer ihåg. I headen på stilmallen kan jag skriva ordet template colon och ge namnet på mitt ursprungstema. Och jag har ett resultat. Det är så det kommer att se ut helt enkelt. Så, kort om child-tema då, hur det kan tänkas funka. Okej, alla teman som finns kan vara föräldertema. Alla teman kan vara ett ursprungstema. Det viktiga är att temat ligger i themes-katalogen, men det bör det göra för det är det enda stället man lägger teman på. Ditt child-tema
måste innehålla minst filen style.css. Och sen allt du skriver i ditt child-tema vinner över det som står i föräldertemat. Låt oss ta ett exempel, Helge, på det där. Okej, jag gör ett nytt tema. Det här är allt. Allt som finns i mitt tema. Jag kallar temat för My Child Theme. Och jag ger en liten description, en liten version, en liten author. Och jag kommer fram till raden där det står template. Template colon Vesper står det där. Det här betyder att mitt tema är ett child-tema. Det använder saker och ting som finns i ett tema som heter Vesper. Så Vesper är mitt ursprungstema. Och jag bygger ett child-tema som jag har gett det lustiga namnet My Child Theme. Nästa rad. Import URL. Vi måste berätta att jag vill importera stilmallen ifrån föräldertemat. Så jag skriver ...... för att nu befinner jag mig i katalogen My Child Theme. Så jag går upp en nivå. ...... Jag går in i katalogen Vesper. I katalogen Vesper finns det en fil som heter style.css. Den importerar jag. Så, nu har jag sagt att jag har ett child-tema. Jag har sagt vilket tema som är föräldertemat. Och jag har importerat stilmallen från föräldertemat. Nu fungerar My Child Theme och Vesper på exakt samma sätt. Men jag vill ju ändra lite grann. Det var därför jag gjorde ett child-tema till att börja med. Jag vill ju att Vesper-temat, det ska få en annan font. Jag tycker att Impact-fonten är så himla vacker. Den skulle passa min sida superduper. Så därför säger jag helt enkelt att Body ska använda fonten 14 punkters Impact. Det är alla förändringar jag gör och min child-tema kommer från och med nu att innehålla allt som Vesper innehåller med den lilla, lilla skillnaden att jag vill använda typsnittet till 14 punkters impact istället. På det där sättet så kan man göra ett child-tema och child-tema är som jag sa briljant. Föräldertemat eller ursprungstemat som i det här fallet heter Vesper. Det temat kan bytas ut, det kan uppdateras och det spelar ingen roll för jag vill använda allt som mitt ursprungstema hade. Enda jag var missnöjd med var just den här 14 punkters impact som jag vill ha som font. Allt annat kommer att vara precis som vanligt. Så ett child-tema är helt enkelt det att du tar ett tema som passar rätt så bra och så gör du dina små förändringar i det här temat och kallar det för ett child-tema. Så child-temat är förändringarna du har gjort helt enkelt ifrån ett föräldertema. Smidigt, smidigt, jag lovar. Så, det var det jag ville säga just nu. Vi fortsätter om en liten stund. Tack, hej så länge.